Och varma applåder från hemma publiken för Moras spel just nu. Mora som alltså har klarat av 6 minuters boxplay i perioden, men som nu i spel 5-5 går till attack mot bortamålet. Och Engstrand fortfarande med bara ett enda insteppmål. Och nu händer någonting väldigt konstigt. En av de här ungdomarna som är inne och skrapar isen hamnar i bråk med Jens Olsson i Malmö. Det här är något jag aldrig sett förut. Här är alltså isskraparna inne på isen och någonting händer framför Malmös bås. Där Olsson ger sig på en av dem och Malmö spelarna står mest och tittar på, men Moraspelarna är alldeles galna. Nu har det verkligen kokat över här i Dalarna. Nu är det fullständig kalabalik. Och då ser det alltså ut så här. När man ska skrapa isen här i höger bildkant. Och Olsson står i vägen. Och tycker väl att han blir lite närgången här. Och flyttar inte riktigt på sig. Och sen tar han tag i honom också. Och Müller får nästan kasta sig för att fånga in Olsson. Så att det inte fullständigt ska spåra ur här. Ja, jösses. Vilken märklig situation. Olsson blir alldeles galen. Och tar alltså tag i en av de här ungdomarna som är inne på isen. Vi tar oss en titt på det här än en gång. Håll koll nu till höger. Där man alltså ska skyffla bort snö som ligger. Olsson står kvar, han flyttar inte på sig. Och sen reagerar med en väldig ilska. Och tar alltså tag i han som kommer där och ska försöka skrapa upp snö. Och det var väl tur kanske för Olsson och Malmö att Müller är han dit. Och flyttade på Olsson innan det hade gått ännu hetare till. Och vad ska domarteamet göra utav detta? Ja, nu är det väldigt heta tjänster. Och jag kan säga att Moraspelarna snabbt skyndade dit för att försvara honom. Ja, man fortsätter att diskutera vad det ska bli av det här. Det är flera som är irriterade. Mille är riktigt arg. Om vi ser situationen här igen. Ja, där ser vi varför Olsson blir så väldigt arg också. Och det här var ju en väldigt märklig situation. Och det är klart att där förstår man kanske lite mer varför Olsson reagerar som han gör. Men det är ändå en väldigt märklig situation. Ja, Vinge och Volmer Edqvist har snackat ihop sig här nu och frågan är vad det hela mynnar ut i. Ja, han får faktiskt matchstraff här, Jens Olsson. Ja, det här är en unik situation skulle jag vilja påstå. Jens Olsson får lämna matchen. Olsson får lämna matchen efter bråket med han som var inne där och skulle skrapa snö. Det är färdigspelat för Jens Olsson. En av de mest rutinerade Malmöspelarna. Olsson får gå och duscha. Lerby får åka sitta av den där 5 minuter än. Och långvarigt powerplay nu för
hemmalaget Mora